Sagostund, en vandringssägen. Det var en gång en gumma och en gubbe som ägnade sig åt att lite planlöst vandra runt i Sverige. När ljuset återvänt och naturen vaknat ur sin vinterslummer satte de sig, som så många gånger förr, på tåget och begav sig söderut för att uppleva de vårskira bokarna. De försökte hitta nya delar av Skåneleden och reste till Osby, där de slutat förra året. Det visade sig, inte helt förvånande, att de redan verkade ha avverkat de delar av leden som passade dem bäst. Nämligen de som gick på stigar i skogen och gärna bland sjöar. Den här leddelen, som var tänkt att sluta i Båstad, bestod mest av småvägar genom bruksskogar och landsbygd. Det går att gilla det, men det var inte riktigt deras grej. Snart visade det sig att den här turen inte skulle bli problemfri. Men någon halvmil kvar första dagen packade gummans rygg ihop så pass att hon nästan inte tog sig fram. Det gick dock och nästa dag tycktes hon var fit for fight igen. Hon var dock så fokuserad på ryggen att hon inte märkte hur allvarliga de skavsår som börjat uppstå under framfötterna var. Hon hade ju inte haft ett enda skavsår sedan hon började gå i trailskor. Vid lunch, då ryggen ändå fungerade, fick hon tejpa, men det var för sent. De tog sig fram till nästa vindskydd, mest väg genom granplanteringar. Här fanns i alla fall ved, vilket var skönt. Det var bara några få plusgrader på nätterna. Tejpen fick sitta på och gumman klarade nästa dag skapligt. När de nådde nästa vindskydd var det företagsevent med korvgrillning och skojiga lekar. Lite konstigt val av plats tyckte gumman, men det var ju de som betalade kommunalskatt i området, så visst. Gumman och gubben väntade, borde kanske gjort det på lite längre avstånd och de förstått hur länge det hela skulle pågå. De kunde ha tältat också, men det enda möjliga badstället var mitt framför vindskyddet och det ville de utnyttja. Nåväl, till slut blev det ledigt och de flyttade in. Gumman tog av tejpen och fick med sig en stor del av den värsta blåsan. Aj! Tejpade nytt och då fanns det nästan ingen mer tejp. Och det var 3 dagar till Båstad. Hon bestämde att de skulle bryta, det väntade viktigare uppdrag för fötterna senare. Nästa morgon väcktes dock hoppet, det kändes ganska okej. De skulle genom Åsljunga hur som helst, så de började med att ta sig dit. Och väl där så, nej, det var inte värt risken, de bröt. Det tog sin rundliga tid att läka skavsåren och hela säsongen blev liksom försenad. Över en månad senare i mitten av juni var det dags för en liten testtur på Sörmlandsleden. Deras hemmaled, de älskar ju den och rankade den tveklöst som Sveriges bästa låglandsled. Men många sträckor hade de gått väldigt många gånger. De startade på en anslutningsled i Åker med målet att komma till Malmköping på 3 dagar. Det var lätt värmebölja, lite för varmt att gå, men helt underbart att bara vara. Första dagen tog de genom underbara myrmarker och vacker skog. Via etappmålet i Harsjöhult, underbara lilla Trullsjön, där bryggan gjorde det enkelt att ta ett dopp. Och fram till ett av ledens finaste vindskydd vid Finnsjön. Nästa dag tog de förbi godset Ånhammar, där ledens allra första etapp anlades 1973. Ledens längsta spång var elegant nyrenoverad och tog dem genom nästan djungellika träskmarker. Efter en behagligt kort etapp var de framme vid nästa vackra vindskydd vid Ösjön. Det var härligt att bara vara. Nästa dag ledde till Malmköping. Det mesta var fint, mycket hällmarkstallskog. Väl framme skulle det vara slut, men allt gick så bra, var så bra, att de checkade in på campingen. Började på restaurangen och lite proviantering, så var de redo för några dagar till. När de startade nästa morgon var det 26 grader, puh! Men i skogen gick det riktigt bra. Etappen var lite märklig där den gick uppe på en ås, kanske 100 meter från en stor väg. Men den var ändå helt okej. För få sjöar dock, så när de kom till änden av hällaren och hittade en rejäl brygga var gummans lycka gjord.
Även framme vid vindskyddet fanns det brygga och temperaturen i både vatten och luft inbjöd till flera dopp. Nästa morgon hade vädret slagit om. Det regnade och var lite svalare. När de skulle gå hade det slutat regna, men det var väldigt blött i buskar och gräs. Och gumman blev varse att det inte är någon idé att försöka omvända gubben från de tunga kängorna, som han förvånansvärt ofta höll sig torr i. Han fick halv panik över de blöta fötterna han fick när vatten rann in uppifrån. Så konstant blöta fötter, nej, det var inget för honom. Etappen var ganska ointressant, men de tog sig ut på den fina ön i Bruksdammen för en sista paus innan de tog anslutningsleden till Hälleforsnäs station. Solen var tillbaka och de konstaterade att allt gått toppen. Juli brukade vara deras fjällmånad. Men på något sätt var gumman inte riktigt där än. Hon pratade om Nordkalottleden. Men tänk om kropparna, inte höll trots allt. På något sätt hade de fått korn på Finnskogleden som slingrade sig fram och tillbaka över svensk-norska gränsen. Så den fick det bli. Den startade i mikronationen Morokulien. Och för att ta sig dit gällde tåg till Charlottenberg, buss till Eda glasbruk och sen promenad. Det var en rejäl resdag och när det var dags för lunch visade sig Morokulien vara mer eller mindre nedlagt. De fick 2 korvar på godisbutiken vid bensinmacken till lunch. Det var redan sen eftermiddag när de började trava. Gummans plan var några kilometer till ett vindskydd, men det hittade de inget. Möjligen var det vedupplaget längs vägen. Terrängen var riktigt trist och de letade tältplats, men gick bet även på det. Till slut hade de kommit ända till Håvilsrud, där de med viss möda letade upp en vildmarkscamping. Nästa morgon vaknade de till regn. Det slutade innan de gick, men det var riktigt lätt och grått. Leden fortsatte att bestå av risiga, svårframkomliga kalhyggen. Det var bedrövligt, gumman ville nästan ge upp. Något tidigt för lunch befann de sig i ett finare skogsparti och passade på att ta en paus där. Och se, nu blev det bättre. Ett skogigt parti med små söta kärnar tog vid och de tog sig fram till det planerade vindskyddet som låg jättefint och var riktigt mysigt. Och regntätt skulle det visa sig. För på natten började det regna och det regnade morgon, förmiddag. Väderappen sa att det skulle bli bättre. Dagarna var långa och de avvaktade. När de till slut kom iväg var det återigen eftermiddag. Här följde ett par dagar när de bodde på DN till hyttor, alltså Norska turistföreningens obemannade stugor som man måste kvittera ut en nyckel för att komma in i. Leden var mestadels okej och de började komma in i de riktiga finnbygderna med många gamla gårdar. Även den lilla enkla gåstjärnskojan bjöd på nattlogi. På väg ner till Rögden hamnade de i ett i det närmaste oframkomligt hygge där leden var uselt markerad och den existerade strängt taget inte. Men efter någon kämpig halvtimme stod de ändå på en asfaltväg i sjökanten. På andra sidan sjön var det öppet på Finngården Purrala och de fick skrädmjölsvåfflor. Vidare på ledens finaste del med vacker utsikt över sjön och en liten omväg till Gränsröse 87 i Moldhusens naturreservat. I kvällen var de framme i Abborrtjärnsberg, ytterligare en fingård, där det gick att övernatta i rökstugan. Sista biten till deras tänkta slutmål i Röjden och buss från Bjurberget blev lite svårplanerad. Lite lång för en dag, kort för 2. Den enda uppenbara övernattningsplatsen, ett vindskydd på norska sidan, låg bara någon halvdag bort. De satsade på det och väl där blev de lite fulla i skratt, men hittade ändå en bra tältplats. Att det låg ett sprillans nytt vindskydd med dass 50 meter bort, det märkte de lite för sent. Sista dagen var en blandning av fina partier och gigantiska hemska kalhyggen.
Avslutningen med en rejäl vägpromenad ut i en buss som gick 2 gånger om dagen fungerade. I slutet av juli var det ändå till slut dags för Nordkalottleden. Skulle det gå? Skulle kropparna hålla? Var det för avlägset? Vad skulle de göra om något hände? Nåja, en sak var säker, vågar de inte nu vågade de kanske aldrig. Det var en riktigt lång resa med nattåg till Kiruna, lite förvirring i ett centrum i förvandling, men till slut buss till Karesuando. Bussen vidare på finska sidan missades med en halvtimme, så det behövdes en övernattning till. Vidare till Kilpisjärvi nästa dag och efter en tredje natt på campingen var det äntligen dags. Efter en grå resdag vaknade han till en strålande morgon. Första anhalt var Treriksröset. Det gick att åka båt över sjön, men de skulle gå mellan de 2 topparna i Malla naturreservat. Upp var fint, nedgången ganska stenig och besvärlig. Röset, som egentligen var en betongklump i en sjö, låg under trädgränsen. När de kom fram var det filminspelning. Filmteamet var inte så pigga på att ens släppa fram dem. De tog en lång paus och till slut var filminspelningen klar och det blev deras tur. När de fortsatte upp för nästa berg var det redan en bit in på eftermiddagen. De var snabbt tillbaka uppe på kalfjället och det var inte speciellt svår terräng, men det gick sakta. När de hittade en fin lägerplats vid en liten jock hade de bara gått ett par mil, men gångtiden var över 8 timmar och de var ganska trötta. Redan här märkte de att det verkar vara rikligt med knott och mygg. Det brukar ju vara lugnt på kalfjället, men nej. Nästa dag fortsatte de nedför genom ett tätt skogsparti till Peltsastugan. De hade lite finsk mobiltäckning och visste att det skulle komma ett åskväder vid 3-tiden. Planen var att lämna leden kort efter att de kommit in i Norge för att sova i den öppna lilla Moskohytta. Dit kom de, men trots att de var framme redan vid 2-tiden var de 20 minuter för sena för att undvika regnet. Det gjorde inte så mycket. De installerades på de 2 britsarna i storstugan och torkade upp. Efter 9, när de redan lagt sig, kom 2 norrmän för att fiska. Den ena var över 80, utrustningen typ lika gammal och de hade kämpat länge med raserade broar för att komma fram. Kanske var de lite besvikna att finna hyttan upptagen, men de installerade sig utan knot i farstun. Nästa dag fick de vada Isälven då bron var trasig. Men de hade bra information om vad de skulle göra det och det var problemfritt. Ytterligare lite regn runt lunch, men då passade de på att pausa i fina Rostahytta. Upp för efter lunch, med en riktigt bra vandring. Turens bästa lägerplats låg inte långt från leden, men oj vad fint. Det kändes som de hade hela fjället för sig själva. Dagen därpå passerade Stenhelvetet, som förvisso var just stenigt men inte särskilt svårgånget. Vädret blev sämre framåt eftermiddagen med regn och blåst, men när de slog upp tältet på ett fält intill det breda vadet över Skaktarälva var det ändå helt okej. Då skulle det inte förbli. Oj vad det blåste under natten. De som hade slagit upp sitt Hillebergelä hade gjort ett bättre val, men gumman och gubben hittade ingen sån plats och allt gick ändå bra. I dagens pass såg de ingenting i molnen, men ner förbi Dividals hytta och Dividalen var det fint igen. De hade träffat en del som hade svurit över gyttja och insekter i Dividalen. Men det blåste en del och för deras del blev det en fantastisk upplevelse bland knotiga tallar och en rad vattenfall på håll. En fin tältnatt och söder om Blåfjället i Vomahytta, där ett större fiskegäng och 2 schweizare höll till. De åt lunch och fortsatte sedan upp i dalen för en tältnatt. Det blåste rejält. De mötte några personer som hade motvind och såg ut att ha riktigt jobbigt. Och på så sätt hade de lite tur, men tält lockade inte här. De travade på och på andra sidan krönet var det bättre, även om det blev en blåsig natt där också. Förbi Gaskas hytta i skogen ut med Altervattnet, annorlunda men inte turens roligaste sträcka.
Fram i Altevashytta träffade de Kit Burks på hennes vandringsdag nummer 30. Hon var på väg från Nordkap till den grekiska ön Gavdos, Europas sydligaste punkt. En tur på över 800 mil som beräknas ta 1 år och görs under mottot Stride Beyond Silence och handlar om att förhindra självmord. När detta skrivs har hon passerat dag 150 och befinner sig i Tyskland. Nästa dag började uppför, men det var både snabbt och lättgånget. När de kommit över krönet blev det utsikt över Sverige med Torneträsk och Lapporten. De tänkte tälta, men det blev inte så. De hamnade i Lappjordhytta med ett antal gröna bandare och många fler som passerade. De hade inte sett så många bandare, oklart varför det var så många här. Nu var det egentligen bara en lång dag kvar till Abisko, men tågen gick inte på några dagar och de bestämde sig för att dela den på 2. Kanske var det tur. De hade hört att sträckan ner till E6 var både jobbig och tråkig, men det var lite värre än gumman trott. De hittade en fin tältplats vid en jock och sen var det bara småtrevliga rallarvägen kvar in till Abisko. På det hela en riktigt bra tur, där allt fungerade fint. I september hade de senaste åren besökt Södra Kungsleden och så hade de tänkt fortsätta i år, men det var inte slut på bekymmer. De fick covid och när det var över hade stugorna stängt och de kände att det var för sent för fjällen. Siktet ställdes istället in på Västergötland. Dock, när de vaknade för att ta sig till tåget hade gubben så ont i ryggen att det var otänkbart för honom att vandra. Det här var en vandring med delvis inomhuslogi och en del förbokat. Gumman bestämde sig för att åka själv. Något som krävde en hastig ompackning eftersom de delade en del utrustning. Och också var något hon inte hade gjort på många år. Start i Undernäs på den kvarvarande biten av en av hennes favoritleder, Västra Vätterleden. Det var fint, om än inte spektakulärt. De 2 första nätterna blev det vindskydd och samtidigt som man hade fantastiskt fina dagar var nätterna rejält kalla med någon enstaka plusgrad. Leden slutade i Mullsjö, där hon hyrt en stuga på campingen och sen gällde Sjuhäradsleden. Den började med vandringens kanske finaste halvmil. Men sen visste hon att det var mest väg. Det blev för gumman ganska långa men fina och lättgångna dagar. Via Årås vandrarhem. Och slut på Prångens camping i Ulricehamn. Inte superspännande, men allt gick återigen bra. Avslutningen på vandringssäsongen brukade sedan återigen ta dem till Sydsverige. Genom att välja de mer civiliserade delarna av Skåneleden gick det att få till lyxvandringar med hotellövernattningar. Den här gången siktade de på sydkusten mellan Trelleborg och Ystad. Efter att ha besökt Treriksröset var det lite kul att även passera Smygehuk. Både gummans rygg och hennes högerfot havererade första dagen så hon var närmast lam. Men efter ytterligare en magisk återhämtning över natten så gick allting återigen bra. Lite fina stränder men ganska grått och väldigt blåsigt väder. Tog de till en övernattning och middag på Bångska huset i Abbekås som var en höjdpunkt. Leden bestod för övrigt av väldigt mycket cykelbana och var inte speciellt spännande. Tack och hej! Det var 2025. Jag hoppas att 2026 ska bjuda på nya strövtåg i landskapet.